all. Thank you. Ja, men hur läggs man med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Counter Global Offensive Competitive video idag. Så ja, idag kör vi på Catch och idag är jag faktiskt ensam. Jag spelar inte med någon, så jag drog en solo helt enkelt, som ni kan se här. Och ja, det ska bli riktigt kul, för det var ett tag sedan jag solo och det var ett tag sedan jag spelade på Catch. Så ja, och det är första gamet för idag liksom, så vi får se hur det går. Men ja, och jag har en väldigt rolig nyhet. En rolig nyhet heter det, inte nyheter. Och eller ja, det är väl rolig nyhet för mig kanske, men jag har turat iväg min AK Fire Serpent filtested, som jag har tröttnat på så jävla mycket. Mot andra fina skin som ni kommer att se sen idag. Hallå guys. Åh, jag funkar mycket. Men då skriver jag B. Om det är okej. Så ja, ni får gärna på oss lämna en like om ni vill se mer kompvideos här på kanalen, så vet jag. Jag vet att jag alltid säger det, men det är så här, det är bra att se lite extra så här, för er som verkligen vill se det. Jag får bara hoppas att jag sätter fram i skärmen lite, så att det kommer gå bra där. Jag börjar spela med P1000 också, sälja för USPen. Jag vet inte riktigt varför jag spelar med P1000 för att det tyckte det gick bättre helt enkelt. Det laget kan jag ändå hyfsat att de snackar mycket för det. Eller snackar helt okej. One backside, one truck. Kommer in. Okej. All three is over. Nej, en är low. Two side. Fuck. One more side. I got kids. One on squad, one on default. Default. It's main now. Nice, hör du. Ah, okej. Okay. Så jag tror det är min Fire Serpent mot en M4A1S Hot Rod. Och kolla här. Alltså, med den där sticken också. Alltså, hur fint är inte det? Och jag fick inte bara det. Jag fick en AP Redline, Minimal Wear och jag fick en... vad heter det? AK Vulkan Minimal Wear. Så det var, jag tyckte det var riktigt nice trade. Jag har ju ett nice AK skin. Jag fick en till AP skin. Fast jag tradade till en boom alldeles nyss, men skitsamma. Och jag fick en riktigt nice M4. Så jag är riktigt nöjd med traden faktiskt. Så jag gick profit upp 10 euro. Så det är nice. Okej. Okay. Nice. Nice guys. Oh fuck, vad fint. Weapons here. Ja, yeah, okej. Okay. Okay. I got it. He's there. Det är bra, jag gillar lag som snackar, så det är... Även fast man vinner utan att snacka, det är roligare. Just camping. Well played, guys. Any weapons? Jag got a UMP, but it's... ja, men ska man köra med det? Hmm. Ja, för jag vill det. Skitsamma. Kör allt enkelt. Hoppas på det bästa. Fortfarande, jag vill få den här kniven, få ha några andra skins eller typ en annan kniv. Men alltså, nice. Sorry. Sorry man. Nice. Well played. Nice round. Och de köpte ju. Det är force played. Yep. So that's nice. Okej, okay, men... 2-1, det är bra, de måste säcka. Det är en bra början, må jag säga. Kanske inte mina stats, men jag tänker på helheten av gamet. Om man ska vara lite positiv. Och det som undrar hur jag såhär att switcha såhär då, fram och tillbaks. Många vet säkert att jag har sett videon, men till som inte har sett videon.
Så har jag gjort en video på YouTube för kanske några veckor sedan som heter hur man binder Silroyten. Där jag visar hur man binder så här. Så kolla på den här videon för att ni vill veta hur man skriver för att binda. För det är faktiskt riktigt skönt och riktigt nice. Men vissa vapen är skönare att spela med vänster sida, vissa är skönare med höger, så det kan vara bra att ha det. Tycker jag faktiskt. Nice. Nej. Köpte de igen? Did they bought? No. No. Vi har ju bra ekonomi förutom orangearna skulle jag säga. Ja, okej. Och lila. Det var lila. Ja, båda typ samma. Alltså jag vill spela med min M4, den är så jävla fin. Jag har alltid haft en hot rod också, det är det som är grejen. Så det är chill att ha en. Step speed. No, it's mid. Two vents. Yeah, mid. One going down hallway. He's sandbags. Speed, mid to B. Min B3, sorry. B rotate. Okay, sorry. True rushing highway. Oh wow. And then true side, they rushed highway both. I'm going squeaky. Okay. I can flash for you. Yeah, wait. Save me well. Okay, flash now. Okay. Two backside. Both backside, dude. Oh! Good job. Thank you. You too. No problem. Ah, shit. Jag tror aldrig du ska ta det. Jag bara, fuck, jag kommer choka nu alltså. Det ligger bara massa all-cutten skin här. Vad fan, inga skins. I can drop you. Nej, det kändes bra. Det kändes bra att vinna det. Det var 2-4 och vi tog det. Jag gul. Vilken broder alltså. Men det rullar ju på. Det är bra. Inte varje dag man vinner en solo queue. Inte för att jag vunnit. Jag ska inte säga någonting. Bruce, fuck. I'm low. Can't help you. Det här är väldigt riskigt där, må jag säga. Men det är bra. Bra vinkel. Very low mid. One outside me. I'm stuck sandbags. One more highway. Maybe two. There's two mid, two highway. Hold the vent room, yellow. One on top. Okay. Maybe something. Flashing. Nej, va? 8 minus. One coming side already. Two sides. Two on side. Nej. He will die. Grenade out. Oh, nice. Go together. Fuck. Vänta. Hur kunde han få sist? Det var min sista. Okej, sista inte då. Hur kunde han få också vara sist? Jag dog ju 79. Nice, good play guys. Fan vad sjukt, alltså vi Ruita gick ju såhär 2-3, okej, okay, det kanske inte sjukt men ja. Vi Ruita gick mycket alltså, det är fan bra. Okej, okay, nice, ska man spela M4 eller AP? Okej, okay, då får han AP. Den AP'en, jag sålde massa grejer på Marks, men nu får bett och förlorat, bla bla bla. Jag förlorat har jag inte gjort det, men alltså ja, jag sålde massa grejer mitt inventory, så köpte den här. Så det är nice. Det är nice. Don't smoke yellow. Ja, yeah. Sorry. So sorry, jag menar det är gul. Spänning boost, one boost.
Så, alltså AP Boom, jag älskar ju liksom orange, vet du det, orange, färgen orange. Jag kanske har fel innan. Så AP Boom passar ju väldigt bra då. One more boost, one more boost. Kan one more boost, I think slow. One pushing our way. AV, no, AK, AK. Yellow go away. Wow. Two mid, two mid. One all the way up highway. One highway. He's not spotting you. Connector, go out, go, go, go. Why didn't he go out? He's not spotting you. Aww. Nu var han. Save. Hur ska vi överleva det här, folket? Vill bara ha fina vinklar. Det är lite läskigt. Det är risky. Jag kommer missa skottet, det är det som är grejen. Nej, jag tror jag fick den. Nej, fuck. Nice try. Thank you. Ska vi fortsätta med AVN? Ja, vi gör det. Ge det ett försök till. Can I hold A or mid? No. Okay, sorry. Mid. You can take mid if you want. Yeah, okay. Mid is fucking bad place on cash. Dead mid. Thank you. One outside B. Close B. Grenade out. Smoke. Wow. Fuck, we have a run. You're so low. Snacka med mig eller? Ventrum? Flash for in. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Kom nu. Jag kommer bli dödad alltså. Could you go to see? No. He's sitting, sit man. Gung. He's holding city, holding city. No, he's pushing, pushing. Nice. Take it, nice. Nice. Got that AK though. Nice. Yeah, the AK is very, very, very nice. Two. Thank you. Nice. Why you always lying? Why you always lying? Why you always repeating me? Kolla nu, kör mig. Vad gör folk? Rushing it, rushing it. Wow, okej. But that's rush. När man tar upp en nöd. Jag blir skjuten. Ja. Bara jag som dog, rip. I got you up. Ska de droppa mig eller vad sa? Fäng. Ah, fan, nu är det jag som har lite cash. Jag som dör hela tiden. Får börja survive lite mer. Känner jag. Om de boostar upp är det fan lite rikt. Toxic. Ja, han ber oss. Okej. Okay. Jag vill också få ekofrags. Jävla sig. Åh, på sån här lever! Oh my god, 2 HP planning! Oh nice. No plant for today. No plant for today. Mr. Pidarena sjö.
Ja men vad fint, vad fint. Kan man få 13-2 första halvan? Eller är det lite för mycket begärt kanske? Många AP har vi? Tre. Ja, det är lite för match. Åh, han är nere i botten, ligger sanden. Fucking lying. One there. Where? Toxic. One door, one main. Om vi kan 10 av 10 eld. Hellre hålla höga så fri. Oh fuck. Dåligt smak. Ja, Samuel vet vad. He's going ventrum, ventrum. He's still there, still there. Going ventrum map. Hmm. So. Throwing grenade. One outside. One mid. Flashbang. Alltså okej, en kanske inte riktigt mid, men vad fan. Alltså smid. Med betyg. Fan heter det huset, är det mid? Kallar man inte det midhus eller vad fan är det? Jag är inte så jättebra på Karlsson på den här banan alltså. Kan jag komma? Nice, vad fint. Oh, MVP! Nice! VP, VP, VP! Well played! Varför köper inte blå kit? Det är ju frågan. Ja. Det gick lite bättre för mig när jag höll mid, märkte jag. För alltså, B, alltså, gul håll är så bra ändå. Jag tänkte att jag kan köra mig utav dem. Onside, onside, onside. Ah, gud med. Tö. Vad är guys? Why you always lying? Fuck my AK. Now buy me AK. Buy me AK now. Oj. Han blev jättearg. I don't like you. Det är en fel lagkombi till alltså. Alla wakba. The fourth was just like eco rush. Åh, oh, autosniper. Åh, oh, hej då! Short, short, short. Short, short, short. Hon vänds. Wait, don't push. Last block vänds, I think. Sitter med. Nice, jag är redan fortfarande så hållbenen så att de har setat mig när han sköter allting. Man bara, okej. Can you throw a negev, please? Asså, wow. Negev. Don't blast it on, Jeff. Why are you always lying? Then I'm buying one myself, fuck you. You even had money for it, what do you ask for this? Fucking Jew, man. Now I have 200. You're a Jew. I have 200. Plaps. Oh wow, vad gör han? Mid. I think everyone mid. I think it's not good enough. One seek. Au, oh, vilket! Oh, thank you for the save. CT! Why is one CT? From B. I don't know. Okej, okay, wow. Hoppar ju som en nissa alltså. 4 hits, 20, okej. Okay. Hur? Ja, de måste ha nej den. Kolla vad han köpte. Shit. Lollar alltså. Smoka bara. Åh.
Bra att han köper kit också. Nah, han har ju skit mycket cash. Please drop. Drop pistol also. Okay. Thank you, monkey banana. Okay. We're always fighting. Kan vi inte vara pikade? Ja, bra. Många håller då. Ja, det är. Lite retake då. Tja! Nej men wow! Alltså varför pushar han med min P90? One car. Oh nice. Help me! He's toxic. Toxic? Truck one. Toxic 50 HP. One more truck. He's going right side. Nice, well played. Ah, ja. Men det är en bra halva, så ja, det är ingenting att klaga på. Kanske mitt play inte är det bästa, men wow. Ja, vi blir ju duktigt karrade. Rätt fan. Han får kills. Det är som är grejen. Ja, vi får väl hoppas på en bättre sida på T helt enkelt. För min del. Okej, låter dem sköta dig. Ska vi se om de säger någonting? De kommer inte säga någonting, och sen när vi runda startar kommer de säga vad. Rush B! Kom nu. De säger ingenting. Man gör inget, de säger ingenting. Alltså wow, han så mycket låter mycket alltså. Sight. He's dinged, he's dinged. Oops. Cheeky one click. Och nu kommer jag få en assist, kolla här. Cheeky one click again. One is slow. One car. Jag visste det. Ställa igen med hand. Alltså nej! Okej, minus 90 drog jag på han. Alltså wow, och sen 55. Kul! Ja men det är roligt. Assist är alltid kul. Ja, ja. Jag klagar inte, vi vinner, det är nice. Och just det, finns som undrar ifall varför jag D-rankade igen. Det är alltså, eller jag vet inte, var jag Global senast? Ja, det kanske jag var. Alltså jag pendlar mellan Global och Supreme hela tiden. Alltså ibland, okej, det kanske bara låter som en dålig ursäkt, men alltså ibland D-rankar till Supreme med flit för att, alltså typ, seriöst ha någonting att göra för att ranka upp. Det är inte kul att vara i Global och... men 45, tagga en till assist då. Jag tycker inte det är kul i Global alls. Det är mycket roligare att ha någonting att spela för. Att spela för en rank liksom. Tycker jag generellt. Men kanske bara jag. Har jag fått min assist där? Vad heter den? Fick jag den? Nej. Konstigt. Eller? Jag kanske fick den, jag kanske bara inte såg den. Kan jag get drop? Five deagle one shots in two rounds. Nice. Okej, ingen vill droppa, då får jag då scouta den. One shots in zero rounds. Why you always lying? Kom vi koppla det, de sjunger så mycket. De sjunger så fint. One B clear. Då går vi B. Why always lying? Ja. Kolla när han gömmer sig på side där. Peace clear. Dimitri. Han får inte dö. All that pressure. Did you get 2-1 digs in 5 rounds? Or I made 5-1 digs in 2 rounds. All the pressure, I can't. And you shot. Sure.
behind you! Just defusing. Yeah, okay. You don't have a kill. Men wow! 81-63, drog de ingenting? Nice nade, my friend. You're good at this game. Nice nade. Jag hade kunnat nade, det är true, men... Jag säger, ja, jag håller med, det var inte bra. Hade han droppat med AK, gul, som hade cash, så hade det varit mycket enklare taget det, men nu har han en jävla scout. Sitter de och skyller på mig att jag är dålig? Nej, nu blir jag ledsen. Nej, det var inte heller bra, men jag menar sen då. Har man cash, och även fast man leder med mycket, då tycker jag på mig. Jag tycker, alltså jag skulle ha droppat. Jag tycker det är lite såhär... Ja, det kommer så bra. Nice. What the fuck? Are you aiming after LeBron James, Sample? Can't look. Oh, du, här var det folk. Aim luck confirmed. Sir. Ready for your life. Nu har jag tur som jag, men det får man ha ibland. Lär du bli och fick bonus med. Okay. Why you always lie? Oh, wait, they're both B, yes. Fuck, nej, I mean, sorry, yes. Lol. Yes, sir, yes. Yes, yes, please, man. He's low. You are not so good. Plant for heaven. If you win this... That will happen. This fence. How did you know fix hey? Why is this kid? Nej! What are you killing? Alltså, vad kan de ha tysta? Twilight. Sorry guys. 10 million fireflies. Så. Nej, jag pallar inte mer om alltså. Man a butterfly. Ja, nu ligger jag inte sist eller alla. Det är en tumme upp på det i alla fall. Åh, min nya vulkan alltså. Den är så fin. Först tänkte jag bara, men får jag skaffa en vulkanfilter så att jag är ful. Jag bara, nej, jag ska ha en minimal bara så. Och det har jag. Ja, nu får vi ta oss ut i det här gamet, känner jag. Det har gått lite för lång tid. Sandbags. Ja. It was fucking mid. What the fuck? What the fuck? You are on mid and you let them push me. It was him who was pushing out. I was looking for the upper. Jag visste inte han var där. Oh, ja. Nej. Låt se. Short. Nej, vi avrundar till 30. Okej, mitt mål är att... Och jag har ju samma poäng som tvåan. Mitt mål är att komma tvåa. För jag kommer aldrig kunna komma etta, så det är rip. Det finns hopp. Det finns chans. Bara lite lila döda den här sista snubben. Då kommer han ifatt mig med mycket points. Två points, men ändå. Headshot. Alltså, de kommer förlora. De... Nice. Oh, fan, nu dödar det lila honom. Asså, alltså, nej. Nu kommer ni fatt mig med två poäng. Nej. Ja. Vi får göra det bästa av sitsen helt enkelt. Ja, men nu känner jag att vi avsätter det gamet. Så, ja. Vad tycker ni gott folk? Var det ett lyckligt game eller? Kunde vi ha vunnit med 16-0? Don't block me, I will shoot you. Fan, var det för nöjd? What? Kolla på pushen och smaken. Visst är det.
Jag ska vara plant. Kanske jag vinner. Nej, nu dödade ju lila allihopa. Ah, ja, men dödade de honom. Där igen. Jag kan döda honom. Ah, ja, GG. Så jag, gott folk. Om tyckte vi var bra, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Eller en like, en gillning, vad man ska säga. Glöm inte att lämna en like. Prenumerera självklart om ni är nya på kanalen så missar ni inga videos framtiden. Om ni har sett hela videon så kan ni jättegärna kommentera kanalen knappt, så det vore kul att se. Så ja, så syns vi i nästa video. Ha det bra och hej då.